Dagens evangelium, söndag den 19 februari 2023. Allsmäktige Gud, låt oss så begrunda dina ord och dina underbara gärningar, att det vi gör och säger alltid kan behaga dig genom din son. Läsning ur tredje Moseboken. Herren talade till Mose. Säg till Israels hela menighet, ni ska vara heliga, ty jag, Herren, er Gud, är helig. Du ska inte bära agg mot din landsman, utan tillrättavisa honom så att du inte för hans skull drar skuld över dig. Du ska inte ta hämnd och inte hysa vrede mot någon i ditt folk, utan du ska älska din nästa så som dig själv. Jag är Herren. Så lyder Herrens ord. Nådig och barmhärtig är Herren. Lova Herren, min själ. Allt som finns i mig, prisa hans heliga namn. Lova Herren, min själ, och glöm inte vad gott han har gjort. Nådig och barmhärtig är Herren. Han som förlåter dig alla dina missgärningar och helar alla dina brister. Han som räddar ditt liv från graven och kröner dig med nåd och barmhärtighet. Nådig och barmhärtig är Herren. Barmhärtig och nådig är Herren. Sen till vrede och rik på kärlek. Han handlar inte med oss efter våra synder och vedergäller oss inte efter våra missgärningar. Nådig och barmhärtig är Herren. Så långt som öster är från väster låter han våra överträdelser vara från oss. Som en fader förbarmar sig över barnen, så förbarmar sig Herren över dem som fruktar honom. Nådig och barmhärtig är Herren. Läsning ur Paulus första brev till Korintierna. Förstår ni inte att ni är Guds tempel och att Guds ande bor i er? Om någon förstör Guds tempel ska Gud förgöra honom. Ty Guds tempel är heligt och ni är det templet. Bedra inte er själva. Den av er som tycker sig vara vis i världslig mening måste först bli en dåre för att bli vis. Ty denna världens vishet är dårskap i Guds ögon. Det står skrivet, han snärjer det visa i deras slughet. Och vidare, Herren vet att det visa tankar är tomhet. Därför ska ingen grunda sin stolthet på människor. Allt tillhör er, Paulus, Apollos och Kefas. Hela världen, liv och död, nutid och framtid, allt är ert. Men ni tillhör Kristus och Kristus tillhör Gud. Så lyder Herrens ord. Halleluja. Hos den som bevarar Guds ord har Guds kärlek i sanning nått sin fullhet. Läsning ur det heliga evangeliet enligt Matteus. Vid den tiden sa Jesus till sina lärjungar. Ni har hört att det blev sagt, öga för öga och tand för tand. Men jag säger er, värj er inte mot det onda. Nej, om någon slår dig på högra kinden så vänd också den andra mot honom. Om någon vill processa med dig för att få din skjorta så ge honom din mantel också. Om någon vill tvinga dig att följa med en mil i hans tjänst, så gå 2 mil med honom. Ge åt den som ber dig och vänd inte ryggen åt den som vill låna av dig. Ni har hört att det blev sagt, du ska älska din nästa och hata din fiende. Men jag säger er, älska era fiender och be för dem som förföljer er. Då blir ni er himmelske faders söner. Ty han låter sin sol gå upp över onda och goda och låter det regna över rättfärdiga och orättfärdiga. Om ni älskar dem som älskar er,
ska ni då ha lön för det? Gör inte tullindrivarna likadant? Om ni hälsar vänligt på era bröder och bara på dem, gör ni då något märkvärdigt? Gör inte hedningarna likadant? Var fullkomliga så som er fader i himmelen är fullkomlig. Så lyder Herrens evangelium.